sju matcher hittills. I helgen väntar två till. Hur ser du på det här läget? Ja, det har känts bra än så länge. Jag tycker vi har spelat bra. Börjat komma in i det rejält nu. Så ja, det här är avslutande helgen, så det finns inga energier att spara på, utan bara köra på och hoppas på det bästa. Du som står längst bak, vad har du för analys av spelet? Jag tycker att det kanske börjar lite svajande mot Troja och Rögle lite grann. Men jag tycker framförallt i match 3 mot Rögle börjar vi vakna till. Det är då vårt dominerande spel börjar komma in riktigt rejält. Sen mot Linköping har det bara rullat på. Jag tycker vi har dominerat de flesta delarna av matcherna. Så ja, det känns bra på slutet. Så det ser väldigt ljust ut inför helgen. Ni verkar ju dessutom ha himla bra karaktär. Ni har ju vänt några underlägen också. Jo, det är alltid bra ifall det skulle gå lite tungt i Örebro. Då vet vi ändå att vi har bra karaktär i laget och att vi kan vända på sådana lägen. Det är liksom det är ingen snack om saken. Vi kan gå in och vända alla underlägen. Det är vi säkra om. För egen del, du har stått alla matcher hittills. Trea i målvaktsligan. Det är ganska gott betyg. Ja, det har känts bra. Det har bara rullat på som vanligt. Så ja, det har känts bra. Killarna gör bra jobb framför mig. Så det underlättar med retur och sånt också. Hur mycket snackar ni med varandra, du med backarna framförallt? På isen eller omklädningsrummet? Ja, ja, det brukar inte bli så mycket snack mest om det kanske är någon som står såklart fri eller om det är några problem i defensiv zon jag märker till. Men annars då, de har koll på vad de ska göra och vad jag ska göra. Så ibland blir det lite snack, men ibland kanske inte blir något. Ja. Känns som att ni har några ganska klara riktlinjer. Ja, det gör. Lycka till. Tack så mycket.